Innan den här videon börjar vill jag bara säga att jag är ledsen att videon kommer upp så mycket senare än vad jag hade tänkt mig. Men jag har verkligen inte haft tid att jobba med den. Jag vet att jag sa att den nog skulle komma upp i helgen, men jag hann inte helt enkelt. Så jag ber om ursäkt för det. Ni har nog sett mig spela mycket Lucky Islands om ni har varit på min kanal ett tag. Och det finns nog många av er som undrar hur man blir bra på Lucky Islands eller vad nyckeln är till vinst. Nu säger inte jag att jag är den bästa spelaren för det finns många bättre spelare än mig. Men en av nycklarna till vinst är att veta var och hur man kan skaffa bra armor. Jag vet att många andra säkert har gjort videos om det här, men med tanke på att det kommit nya maps för ett tag sedan så tror jag nog inte att alla riktigt har hittat alla hemliga diablock eller ironblock som finns för att göra bra armor. Så vi börjar på mappet Bonsai där man kan bygga rakt upp på detta block och hitta ett gratis diablock. Och det finns 4 stycken diablock på varje del av mappen. I mitten på Bonsai finns det också ett ironblock precis ovanför alla ingångarna. Och precis i mitten av hela mappen faktiskt finns det både ett guldblock men också ett knockbacksvärd på det här armorständet. Och ni vet nog hur bra knockbacksvärd kan vara, speciellt mot folk med bra armor. Försök att ta det till mitten på denna map så fort som möjligt innan någon annan tar svärdet. På mappen Candy så finns det ett ironblock under alla dessa lucky blocks. Och det finns ett ironblock på varje liksom, del av mappen. Sen i mitten så finns det även 2 lite sneaky diablock under den ljusblå ullen precis vid den östra trappan. Om man tittar i den riktningen jag tittar här. Nästa map är obelisk och i mitten så finns det en pyramid som ni kan se. Men högst upp på den här pyramiden så gömmer sig ett diablock. Och det finns ett till i den andra pyramiden. Jag har faktiskt inte sett någon som har tagit dessa 2 i något game. Så många vet nog inte om att det finns där. Så det gäller verkligen att utnyttja det. Bridges är nog en ganska illa omtyckt map. I alla fall hos mig. Men om man tar sig till mitten så finns det en massa guld och iron på botten här. Och dessutom så finns det 2 diablock ovanpå själva skeppet. Så egentligen kan den här mappen vara easy wins. Vi går snabbt vidare med mappen Starfish där i mitten finns 8 guldblock och under enchantment table så finns det ett diablock. Jag vet vad ni tänker. Om det finns 8 guldblock så kan man ta chefkittet för att få äpplen och crafta notchäpplen. Men som ni kan se i det här klippet så testade jag det och det funkade tyvärr inte. På mappen Nest inuti det här fågelägget eller vad det nu är. Så finns det ett ironblock på varje startö. Även i mitten av Nest så finns det ett ironblock plus ett diablock i varje fågelägg som jag visar här. Men se upp. För de stora fågeläggen nämligen fyllda med TNT och hela mitten kan sprängas om någon eller du tänder på. Då skyndar du därifrån så fort som möjligt. Nästa map heter Western och på den här mappen kan du hitta ett ganska sneaky ironblock på den här minecarten eller vad det nu är på väg till mitten. I själva mitten finns det också gott om guldblock och TNT om man vill spränga någon. Jag är nog ganska säker på att de flesta vet om diablocken på mappen Clouds men jag visar dem i alla fall om det är någon ny som tittar. Det finns alltså då ett diablock på varje sån här ö och det finns 4 stycken av öarna så se till att snabbt ta er till de här för att få full dia. Det är också väldigt enkelt att få hyfsat bra armor på mappen Portal. Det är bara att gå till mitten här och så har du 2 gratis ironblock och några diamanter. Precis som i Cloud så tror jag att de flesta vet om att det finns ett diablock på varje sån här liten ö på mappen Summer. Men jag visar dem ändå för att det är ännu ett enkelt sätt att få bra armor. Så snabbare dit om ni vill vinna. På mappen Ruins så är det oftast kamp om diamanterna i mitten. Men om du gör som jag här och tar miner kitten så kan du använda stenblocken här för att snabbt rusha mitten, ta diamanterna och skaffa riktigt stark armor. Medan dina grannar knappt har släppts ur cagen. Väldigt effektivt. Ni vet säkert också att det finns TNT lite överallt på denna map. Och ni vet nog att det tar några sekunder för TNT att sprängas när man tänt på den. Men, om man skjuter med explosive bow på TNT så tar det bara cirka 1-2 sekunder för TNT att sprängas.
Det kan göra så att du kanske snabbt kan överraska den som jagar dig. Använd detta trick väl. Diamanterna på Frost är också väldigt kända. Det är bara att ta sig till mitten med en pickaxe så finns de där. Samma sak på Trees, där det oftast blir kamp om diamanterna i mitten. Men det finns faktiskt också diamanter på varje startö som gömmer sig i den här lilla grottan här. Plus att det finns lite iron som också finns runt omkring. Så om du skulle orka besöka alla öar så kan du faktiskt få rätt bra armor i alla fall genom att bara gå från ö till ö runt hela mappen. Ett bra trick om någon redan har tagit över mitten och det är bara du och den personen kvar. Den sista mappen jag tänker ta med heter Crossroads, en av mina favoriter faktiskt. Men på denna map, om du hugger dig ner på exakt det här luckyblocket på vilken sida av mappen som helst, så finns det faktiskt ett gömt tia-block här. Plus att det finns två ironblock och ett enchantment table inuti tåget i mitten. Det är som uppgjort för vinst här. Jag vet att det här var långt ifrån alla maps i Solilac Islands och det är för att jag inte tog med de maps som jag inte tyckte hade några direkta hemligheter eller så. Men jag kan såklart ha missat något. Men jag hoppas att ni fick reda på något som ni inte visste. Så tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att lämna like och prenumerera om ni gillade detta, så får ni ha det bra så länge. Hej då!